nummer 13 i PV. David Holmbom, Jokkmokks uppdaterten, före 26an, det är Robban Larsson. Sen har vi nummer 4, Emil Andersson, och så händer någonting med Robbans bil. Det är det färdigt. Två bilar in alternativet, nummer 4, Emil Andersson, och vi hade nummer 16, Jonas Ekelund. Och på fjärde plats har vi nummer 16 och Jonas Ekelund Jokkmokk. Nej. Så får vi in en bil då, nummer 42 i alternativspåret. 42, Thomas Lundberg som är styrd. Ja, vi har och passerar på sista man då i det här hitet. Sen har vi kamp då mellan andra, tredje och fjärde här. Då trycker vi på. Det är nummer 42. Vi trycker på, men fan, det rimmar ju. In alternativspåret med nummer 13, David Holmbom. Jonas Ekelund håller andra platsen. Före nummer 42 då, Thomas Lundberg. Hälsbyt på sig på man byter kanten. Där kommer du förbi. Det är säkert. Men vi har ju varit på nummer 13. Då har vi Holmbom, Jokkmokk. Och sen är det kamp där uppe. Här kommer Emil Andersson utmanar platsen. Fina på tredje plats, nummer 16, Jonas.